Jag har jobbat på Lokum i snart 4 månader. Jag jobbar som kundansvarig ute på Danderyds sjukhus. Rollen innebär att man har ett väldigt brett ansvar. Man stöttar Lokums hyresgäster i allt ifrån lokala anpassningar till att ge dem goda förutsättningar och verka mer för en långsiktig förvaltning. Det är mycket som händer. Det är väldigt omväxlande. Det är alltid nya utmaningar i det man gör. Men mycket ser ut att man är ute på verksamheten. Man träffar olika människor i olika situationer. Men det kan också vara att man sitter i styrgruppsmöten, leder dem i det tidiga skedet av ombyggnadsprojekten. Lokum är alltid ständig utveckling, så det är kul. De månar väldigt mycket om att man ska själv få kunna påverka men också få utvecklas. Det är ju fantastiskt att kunna känna att man gör någon samhällsnytta även i det dagliga jobbet eller yrket som man gör i dagsläget. Den stora utmaningen är att nå ut till så många som möjligt, men också inte, ska man säga, störa i verksamheten. Utan de verkligen ser att man är där för att hjälpa och stötta dem. Det utifrån att företaget är väldigt nytänkande så fann jag intresse för just Lokum. Tidigare jag var kundansvarig inom rekryteringsbranschen, men har också 7 års erfarenhet från fastighetsmäklarbranschen. Det är ju just att det är så omväxlande. Du vet aldrig hur dagen ska börja eller sluta. Så det passar mig. Men mycket av roliga är också kollegorna. Det är väldigt många trevliga människor som jobbar på Lokum, roliga. Men också med väldigt bred kompetens. Så det ökar ju också glädjen att få vara här och jobba med allesammans.